tillbaks på min korta session. Som 12-årig grabb i fotbollsskor. Jag fick instruktioner, jag skulle gå som back till vänster och tänka på att kämpa och springa och bara slå långa bollar på Bengt. Långa bollar, långa bollar, långa bollar på Bengt. Bengt, han var påläggskalv. Långa bollar på Bengt. Jag blev befordrad till vänsterhalv. Långa bollar på Bengt. Jag tänkte nu får jag min chans och befängt. Det går så sällan som man har tänkt. Min entusiasm kom på skam, den blev dränkt i långa bollar på Bengt. Långa bollar, långa bollar, långa bollar på Bengt. Långa bollar, långa bollar, långa bollar på Bengt. För inte länge sen gick jag mig till fotbollsplanen ner